Hej allihopa, boys och fär, och välkomna till en ny video här på Youtube. Och idag hade jag tänkt ge er en ny video här på kanalen. Och det ska bli en 1 miljon coin till mot season hunt pack opening. Och jag streamar här samtidigt, det är därför det är kanske lite annan slags kvalitet på den här videon. Och ni som är inne i streamen nu, ni kommer jag läsa upp era, det ni har skrivit vissa av er senare. Men vi ska öppna första till mot season packet här för alla, och vi får... Vilket bra pack. Men vi får Robbie Quaison. Gud vad många silver vi fick. Och Melleboy, välkomna till streamen. Alla, välkomna till streamen faktiskt. Ej, tola lam. Det är hyfsat. Vi får ju... Det var ett hyfsat pack faktiskt. Alltså, nej, det var skitdåligt. Yes, jag ska sluta streamen efter jag har köpt pack för 1 miljon. Och jävla många spelare man fick i 35k-packet. Han... Skip! Yes! Yes! En inform i alla fall. Rafaela, you go för 80k. Hur hyfsat det? Alltså, säljer han? Jag har 20 000 kronor. Vad säger ni, folket? Kom igen. 3-5k-paket. Oh, yes! Han har faktiskt inte fått den. Och Sanchez i samma pack. Yes, en till mot season-spelaren. Van Dijk. Han går för 65 000. Helt okej faktiskt. Hej på nu. Vi är ett skippa, kom igen. Yes! Oh! Oh! Oh my fucking god, vi går för 130 000. Yes! Yes, kolla streamen. Yes, vilket jävla highlight. Ja då! Ja då, vilket jävla pack hörni. Vilket jävla pack. Yes, gött. Gött. Nu springde jag säkert hela jävla högtalare. Såg du vad vi fick? Då skriver ju någonting. Jesus ser man är ut. Ut. Ingen vill ha här dig i din mystery. Jag är smart. Och så har jag ett bra språk. Ja, men jag dampar ju sönder för min familj är dum i huvudet. Nej. Så får du Balotelli. Ja, quick sell packet. Vilket var det? Quick sell packet. Det var R, det är det är. Hon skriver hon nu då, Vigge. Och nu att hon vill höra min pappa sjunga, eller? Kom in, ge oss någonting bra! Ja! Vad dåligt. Gud. Spara i klubben. Spara i klubben. Det är svårt att spara i något annat. När kommer nästa video på pappas kanal, säger de. Den kommer så fort som möjligt, inom några dagar här. 2-3 dagar.